min situation. Ja. Och hon kan inte diskutera, liksom hon är, det är, alltså, jag mot slutet sa jag till henne att, ja, att hon har nog blivit en riktig svensk. För att, och sen liksom, jag kan inte göra någonting. Och då sa jag, du är ju en riktig svensk. Alltså det, och vi slutade det samtalet och alltså... Ja, tyvärr. Hon kan inte liksom diskutera, liksom, inte diskutera att jag har ju visioner om det här området där jag har min mark, min skogstomt. Ja. Och hon förstår inte det där att jag tänker ju väldigt stort. Jag tänker ju helt på hela Haninge och tänker det här liksom kulturellt. Och gillet är ju kultur. Absolut. Det får vi hoppas. Men det är nog inte det. Det är deras lilla gäng som alltså det är fruktansvärt. Men nu vet jag liksom att jag kanske inte ska vara ens medlem nästa år. Eller att jag ska ställa mig i opposition och försöka och få liksom... lyfta upp något kulturellt i det hela. Men vad synd att du känner dig så. Ja, men det är klart, det är en jättestort vision. Och men vad var det du föreslog? Vilken vision föreslog du? Om framtiden och planering och att man skulle delta i byggandet, alltså att planera. Och varför jag ringde till henne var att min väninna hade sett en gångsgörelse att Lantmäteriet hade utlutet möte om Söderby och det är där hon bor. Så jag frågade henne då att vad är det för möte med Lantmäteriet? Och det hade hon inget intresse av och hon hade inga problem med det här stödet för var hon bor. Och det enda problemet var det då att de har ju försvarets mark där på fastlandet och de får inga bygglov. Så egentligen har de ju sådana bekymmer där verkligen. Men att hon säger jag har inga problem. Vi har inga problem, det är bara det här med försvaret att vi får inga bygglov. Men jag sa att jag har inte heller några problem och jag vill inte att du ska hjälpa mig heller. Men jag vill bara diskutera för att enligt grundlagen har vi har yttrandefrihet. Jag ska absolut inte hjälpa mig och jag ska inte framställa något problem för dig. Jag vill bara diskutera helheten och framtiden i Haninge. Men vad är det du... avvisande. Alltså hon är så, nej det är ingenting. Och sen sa hon också att vi har ju pratat så många gånger. Jaha, har vi pratat så många gånger? Så hon var liksom färdig med mig. Mm-hmm. Alltså hon var ju färdig med mig som medlem. Mm. Du vet inte, det är den där kvinnan, du har ju sett henne. Hon går i nationaldräkt. Mm. Eller folkdräkt. Just det, hon är gift med den där. Det är de som hade ett föredrag en gång, va? Hennes man. Ja, det var hennes man. Ja, just det. Hade det berättade. Mm. Och jag åkte ju, sen åkte jag på den där utflykten och det var intressant. Det var precis i Söderby. Och det finns väldigt mycket gammalt och gamla vägar där. Men området är helt nedlagt. Mm. Det är nedlagt, vet du. Men egentligen så handlar det om att du vill bygga på din tomt, eller hur? Och du får inte göra det. Och du... Det är inte bara på min tomt. Jag vill att det här hela området ska liksom planeras så att det ska inte bli som Vegastaden. Mm. Jag vill att de inte förstör det här området för att jag anser att Haninge har förstört Vegastaden. Ja, inte bara Vegastaden. Jordbro också. Jordbro är ju förstört nu. Kolla vad de har byggt nu. Det är ju baracker överallt. Jo, överlag, överallt. Och vet du att den här Vegastationen, vet du varför den inte blir färdig? Nej.
Men vet du varför? Berätta. Men jag vet. För att de vill först bygga färdigt yttre områdena. Alltså liksom 2 kilometer liksom runt omkring yttre områdena. Det måste först vara klar. Och sen bygger de också bostäder runt stationen. Ja. Och affärer. Men nu har det är ju ekonomiskt, eller den kanske sådana finanskris som är på, det är det som är på gång nu i byggbranschen. Så de kan inte sälja det här, de här obebyggda husen. Ja, ingen har råd att köpa dem. Nej, det är så. Men det har man ju vetat att så här kommer det att bli. Först går det upp, sen går det ner. Så nu kan de inte, de har så vansinniga, eller storhetsvansinne i det här byggandet. Att bygga så mycket som möjligt på kvadratmeter. Precis. Så det blir inte, det har stannat till byggandet. Precis. Och stationen blir inte färdig innan allting är färdigbyggt runt omkring. Jaså. Så. Helt vansinnigt. Jo, men det här har jag fått förklarat. Helt vansinnigt. Jo, men det är vansinnigt att planera så mycket och tänka tema så mycket pengar på byggande och bygga sådana hus där alla har bara en parkeringsplats utanför. Mm. Och sen lika mycket gräsmatta. Jag har ju varit på en bussutflykt här i år för exut på valet med socialdemokrater. Det var jätteintressant. Jag har sett alla byggprojekt i Haninge. Mm, men och jag har fått det förklarat av den här Göran Svensson som var vår guide. Mm, det är ju väldigt värdefullt. Ja. Alltså man har det är klart att byggbranschen, de blir ju förmögna när de bygger så billigt, sådana legohus som är färdiga och sätter upp bara och sen tänker sig sälja på flera miljoner vinst. Ja, precis. Men det är ju bankerna så som... Jag vill inte att det här ska ske i Tungelsta. Men det är ju bankerna som blir förmögna på det här. För byggbranschen tar ju också lån. Det är ju bankerna som äger. Vi är ju slavar. Precis. Vi äger ingenting. Det är bankerna som äger våra bostäder. Det är slaveri i Sverige. Ekonomisk slaveri. Precis så är det. Och sen undrar på att barnen mår dåligt. Ja. Och sen att det inte finns förskolor där i Vegastaden. Mm. Det finns inte förskolor. Det är därför du pratar om mobila förskolor. Va? Det var ju på kommunmöte. Jag kommer inte ihåg. Mobila förskolor? Gud. Du skrattade ju då också. Fast du kanske inte fattade vad du skrattade om. När vi var på kommunfullmäktige. Och sen har de inte skog att rasta hundar. De som bor där. Det är sådana motioner som folk har skrivit. Det är inte bara hundar som man ska rasta. Människan behöver ju också naturen att gå. Jo, men det finns motioner om hundarnas behov och barnens behov att gå i förskola. Mm. Och sen att vägarna igen slammas. Det finns ju folk som kör sina barn till Brandbergen, till förskolor. Ja. Och till Tungelsta också. Mm. Och sen kanske de pendlar igen till stan. Precis. Men så här illa är det i din kommun. Ja. Och jag råkar nu ha ärvt den här marken. Och det finns skog alltså. Det finns inte vatten och avlopp. Och det är väldigt dåligt. Det finns vägtid, ja. Men det är liksom, man kan inte ha tung trafik där. Ja. Och problemet är, vad är största problemet anser du där? Är att du kan inte, att det finns ingen bra... Alltså det saknas förståndig planering. Det saknas vision för det här området som ska hålla 100 år. Precis. Och där skulle jag vilja prata med Anna Röst. Hon jobbar med sådana här frågor. Ja. Så egentligen jag vill prata med henne om det här området. Ja. Men hon kan ju inte ha inflytande över den, eller? Jag vill prata med henne. Att hon skulle... Jag har ju försökt. Nej, jag vet inte. Mm. Nej. Mm. Men... Vadå? Ingen har ju ingen inflytande.
Precis. Alla står ansvarslösa. Men har du inte fattat att det är verkligen så? Men varför blev du ledsen över den där Haninge hembygdsföreningen? Alltså föreningen. Ja, nej, men det funkar ju inte för mig. Men Kristina var ju normal. Ja. Kristina var normal. Men de saknar vision, verkligen. Och just de saknar visioner. Det är en väldigt bakåtsträvande förening. Och deras hemsida, som jag hade tittat jättelänge, kanske 3 månader sen. De hade inte ens uppdaterat sin hemsida. Det var några gamla uppgifter där då. Men de bytte ju ordförande och han är inte mycket bättre än den här Tommy eller vad han nu heter. Per har ju lämnat. Och sen var det den här stora mannen. Men han är ju fortfarande i styrelsen, så han har ju inte försvunnit så. Ja, men naturligtvis inte. Det är ju deras gäng. Ja, men det är bara plats med varandra. Per har inte kunskaper om arkeologi och det har inte det här Tommy heller. Så de har ju ingenting att gå ut. De kan ingenting faktiskt. Egentligen det de gör är att de skapar utredningar om forntiden. Och de drar människors uppmärksamhet, som du sa precis, bakåt. Och har ingen vision, precis som du sa. Och de egentligen är en farlig sekt, som du uttryckte dig också. Jag har inte sagt farlig, menar jag. Men de är en sekt. Nej, det vill jag inte ha påstått alls. Låt mig uttrycka. Som en liten gäng som liknar sekt. Men låt mig uttrycka färdigt. För i dessa dagar när man verkligen kan bli utan mat och vatten. Jo, just därför. Det är ju dumt att bilda sådana här små gäng. Då måste det finnas ansvar att sådana här hembygdsföreningar, de måste ta ansvar i civilförsvarsfrågor. Du hamnar alltid där, men sen börjar du prata om påven också. Men det är ju så. Absolut ingenting. För det är ju så. Och de vill ingenting heller. Ja, de vill veta de här gamla stenarna och ge. Du kan dra på en egen sten som du ska båda. Jag tror att det klarar de av. Och det är ju värde i det också i och för sig. Nej, men det är ju brottsligt ifall man måste ge människor mark för att odla deras mat. När vi kan bli utan mat redan om ett par månader. Eller vilken dag som helst. Och nej, nu lägger du på en sån nivå som jag inte... Men jag hänger inte med nu. Men det var ju alltid så att Jordbro och Haninge var jordbrukar. Nej, namnet kommer inte därifrån faktiskt. Det finns olika teorier. Den där teorin har jag inte alls hört. Jag har forskat på det också. Det är klart att det finns ju fortfarande jordbrukare. Men nu är det... Torpare, det är minst 3 torpar där i Jordbro. Fältet runt omkring Snörom och det här Björklund då. Vad heter den tredje då? Jo, det är så. För runt städerna måste det finnas uppbackning med matfält. Ja, men naturligtvis, men numera lägger man Stockholm stad till och med sådana odlingslådor urbant i staden. Ja, men det är ju bara för ögat. Jag tror, vad ska man göra? Man måste ju börja någonstans.
Jag ska... Man måste ju börja i små, i liten skala, det som var och en som bor i stan som kan tänka sig att plantera någonting. Nej, nej, det är bara för att ha roligt, det är inte för att för matförsörjning. No, men alla bäckar små leder till havet. Alltså, ja, men, för... men jag blir jätteledsen också att man inte, att det får gå från ena vansinne till ett annat vansinne. Det är långsamt med de som aktörer som finns, och nu finns inte gillet som är någon sorts aktör alls, för att de saknar förståelse. De saknar ju förståelse. Men det som jag klandrar dem i som är att de har ockuperat den där byggnaden, och de vägrade när vi tilltalade dem som urfolksförening som behöver något rum och fastighetstillgång. Då vägrade de att erbjuda det. Ja, men det har de rätt att göra. De, men det är inte så man ansöker. Inte enligt medborgaransvar. Du får ju inte skaffa dig en människorättsadvokat faktiskt. Nej. Jag kommer inte använda romerska talmudsadvokater. Det kommer jag aldrig anlita. Det behöver inte jag som urfolksmänniska. Och vi har rätt att använda den lokalen, och de vägrar oss det. Men nu kommer vi snart att prata om påven, och då måste jag säga att det är too much. Men de har ju tagit alla lokaler, de här påven anhängare. Det är too much för mig nu. Nu måste jag lägga på luren, jag orkar inte. Du får lugna ner men dig. Jag ska bara säga att Tola, jag behöver en mening till säga till dig. Tola. Ja, det som jag behövde säga till henne mer är att de har ju mördat alla arbetshästar. Hela arbetshästbeståndet av Sverige är död. Urmördad utan avkomma. Det är genocid av arbetshästar. Och alla dessa jordbruksfält och torpar runt om alla storstäder har beslagtagits av kyrkan, och lyxhäst och golfbanor. Så lyxhästarna som kan inte hjälpa oss att bruka jorden och skapa mat med odling. De har fått tillgång till fälten för bete. Sen, det är ju ändå en rätt bra lösning då, i varje fall det, den marken har inte förgiftats så som golfbanemarken oftast har gjort. För där används väldigt farliga kemikalier för att bli av med så kallad ogräs och som är egentligen vanlig svensk gräs på olika bra flora och fauna av svensk natur. Det kallas ogräs och det bekämpas med kemikalier. Och där finns det otroliga gifter i golfbanan, gräsmattorna misstänker jag. Men det måste ju analyseras, och all den här jorden måste tas tillvara för odling, för statssäkerheten, för att det har utlöst krigsfara, men matodling runt städerna har inte inorganiserats. Och det är ett brott. Det är brott och bevis på att Sverige är ockuperat. Och att hembygdsföreningarna inte tar hand om det är också bevis på att de är infiltrerade av Romimperiets jesuitslavar som förbjuder att lokalfolket och urfolket
ordnar sin tillvaro som säker. Väldigt systemiskt gör de det. Men vi som är Gotlands urfolks konnar, världskonnar, vi älskar alla, även jesuiter. Vi förstår att dessa jesuiter är militär, sekt som har gett ed att mörda alla som är deras väg och som inte vill införa katolik sekten att ta över världen. Men det är ju otroligt våld som hade gått på dessa människor som har tvingats att bli så hjärntvättade och egentligen vansinniga. Och vi älskar dessa vansinniga också. Men de får inte vara i makten. De får inte bestämma över oss. Och det bestämmer vi. Och alla beslut som är i vägen för att urfolk på varje plats ska återinstallera sina ting, sina oxa-pengar som ni hittar på loveorder.info, där ni kan ladda ner blanketter och fylla in former för att få månadsinkomster. Allt detta är återinfört av oss, gudalandets, världsgudalandets konar, Leif och Ditta av Gotland, Östersjöhelvet, vår region. Så dessa brott måste dröjas och Haninge hembygdsgillet ska återfyllas av urfolkshärskare. Och vi kan gärna hålla hus tillsammans med Leif Olofsson och Per och hela deras sällskap. Men ifall de vägrar oss tillgång till Haninge hembygdsgillet så kommer de att vägras tillgång till den och inte tvärtom. Så är det. Såna är beslut av Östersjö urfolkstinget. Kärleksbeslut. Och gudarna är med oss. För vi är med gudarna.